Välkommen till det andra webbseminariet i kursen Viltanpassad skogsbruk som ges i samarbete med Landsbygdsprogrammet. Den här gången ska det handla om möjligheten att med förädling påverka klövviltsbete på tall. Och då ska vi ha en diskussion tillsammans med Kurt Almqvist som är forskare och jobbar med tallförädling på Skogforsk. Välkommen! Tackar, tackar! Kurt, kan man med hjälp av förädling påverka smakligheten hos tall? Ja, smakligheten hos tall beror på flera olika saker, bland annat då ståndorten när de växer. Och näringsinnehåll och så vidare där. Men sen även finns det ju i grunden en genetisk variation på det här. Det är ju de här sekundära metaboliterna, de här försvarsämnena och så vidare som finns hos träden då, som styrs ganska hårt genetiskt. Och de varierar mellan olika och det skulle man ju kunna utnyttja då. De här sänkarna då, de här sekundärmetaboliterna, försvarsämnena, är de riktade mot speciella djur eller är de riktade mot alla betande djur? Ett generellt försvar växterna har. Ja. Så att de är inte specifika mot någon speciell art riktigt. Mm. Är det här någonting som ni kan se i era förädlingsförsök? Att det finns en variation i smaklighet? I våra vanliga förädlingsförsök så de är hängnade till övervägande del, så där ser vi inte det då, för det stänger vi ute betet helt enkelt för att minska variationen. För det är ju inte ett av våra viktigaste förädlingsmål. Mm. Men det finns ju andra försök där man har sett på sånt här då, där man mer specifikt tittar på det. Det finns ett intressant experiment där man i ett hängnat klonarkiv, där man har många olika upprepningar av planter eller av träd som man med känd genetik då. Det fick man in älgar av misstag en vinter. Och det följde man sen upp och såg då att det var väldigt tydligt att de hade valt att äta på vissa genotyper medan de lämnade andra helt obetade. Och det kunde man till viss del koppla till koncentrationer av sådana här sekundära metaboliter. Finns det en risk att det som ni förädlar för, om det inte är för smaklighet eller mot smaklighet för klövvilt, det ni förädlar för är kanske bra tillväxt, att det medför en högre smaklighet för klövvilt? Våra förädlingsmål har ju generellt sett en allmän hög vitalitet och sundhet hos träden. Det är det absolut viktigaste målet vi har då. Bra klimatanpassning och så vidare. Mm. Men även då naturligtvis tillväxt och kvalitetsegenskaper hos dem. Mm. Men för att de ska vara sunda och vitala så måste de ha en hög koncentration av sådana här allmänna sekundära metaboliter. Så att det finns ingen, jag ser ingen risk att vi skulle öka smakligheten hos tallarna genom det urval vi gör i förädlingen. Mm. Så sammanfattningsvis då, så det finns en genetisk variation som är kopplad till smaklighet för till Absolut. Exempel klövvilt hos tallar. Men det är inte något som ni tar hänsyn till i förädlingen idag. Men man skulle kunna göra det. Det skulle man kunna göra, men frågan är om det egentligen är vägen att gå. För älgarna behöver ju äta någonting och de behöver väl äta tallar, antar jag i alla fall. Ja, det funkar ju så att klövvilt som de andra växtätarna på jorden, de strävar ju efter att uppnå en viss balans i sitt födointag. Och det är ju en balans mellan de nödvändiga näringsämnena som till exempel proteiner, kolhydrater, fett, fibrer, mineraler. Men också att undvika sådana här sekundärmetaboliter som då försvårar matsmältningen. Och det finns ju nivåer av det här som de mår allra bäst om de får i sig en viss sammansättning av de här näringsämnena och undvika de här metaboliterna. Men om de inte har den, så det finns ett mål med deras bete. Och det är därför som bete sker selektivt i landskapet. De betar inte jämnt över landskapet utan de väljer vissa platser, de väljer vissa arter och vissa individer. Men om de inte har möjlighet att uppnå sina födointagsmål till 100%, då innebär det ju att de kommer ju inte att sluta äta för det. Utan de kommer ju att äta någonting annat istället. Och skulle det vara så att vi skulle förädla fram en
variant av tall som innehåller mycket försvarsämnen och som är generellt osmaklig. Tallen är ju fortfarande det viktigaste vinterfodret. Det finns i stora mängder i tallungsskogen. Mycket fibrer som håller igång med matsmältningssystemet över vintern. Så troligen är det ju så att de skulle äta tallarna ändå, även om tallarna smakade sämre och hade försämrat deras matsmältning till någon grad. Möjligen skulle det kunna till och med få konsekvenser då med en viltstam i sämre kondition efter vintern av de som är beroende av att äta tall på vintern i Sverige. Så jag tror som du att det skulle inte lösa problemet fullt ut, utan det är någonting annat som vi behöver jobba med. Precis, det skulle möjligtvis kunna lösa problemet om vissa markägare, för en enskild markägare, om hon kunde få ett osmakligt material medan de omgivande markägarna inte hade det. Men jag tror inte det kommer att fungera så i svensk plantmarknad. Nej, precis. Det är inte så vi jobbar. Nej. Utan då ska ju naturligtvis alla ha tillgång till det materialet. Ja, men tack så mycket för en bra diskussion. Tackar. Om ni har frågor om innehållet i seminariet så är ni välkomna att ställa dem i kommentarsfältet under filmrutan i era webbläsare. Tack och hej.